7 meter på tutan. Eller så har vi den på 40 och den bara stått kvar. Ja, det är så otroligt. Men nu gick den ner till botten igen. Verkligen 2 meter slut alltså. Just nu är jag glad att inte jag krokar det. Ja, det var det. Nu börjar den komma loss från botten. Va? Har den kommit med lite här? Kolla in då. Det där är en riktigt stor fisk. Den landar om riktigt tungt i båten bredvid. Spännande. Ah, fy fan vad coolt. Men du har ju varit med på en 224 precis. Du måste ha lite referenser, eller? Ja, back! Ett enda huvudskak på den här fisken, eller? I början var det någon. Ja, i början. Ja, jag såg när vi kom. Ja, ja. De var... Ja. 5 meter upp. Ja, oh, nice. Va? Det är klart. Här vänder de bara runt. Ja. Helt stor. Ja. Ja, den där är tung. Roger Hansen. Och de hade bara... Det finns ett Sørvær på Joker, för fan. Två stora? Ja. Då köper jag... Vi borde se den här staten. Spännande. Jag ser någonting vitt. Nu kommer den. Den är jättestor den här alltså. Det var bara det där hållet. Finns att den är 120 nu. Och jag har stångat här då. Ja, den är stor. Bra. Nej, den är svär. Ja, den är stor. Oj, den är stor. Oj, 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 den är stor. Det här är fan 2 meter plus. Ja, den är långt över 2 meter. Långt över 2 meter alltså. Oj, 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 oj. Oj, jävlar, den bara växer. Åh, jag blir... En till, en till, en till. Nu börjar jag få adrenalin på såg i alla fall. Yes! Nu! Ja! Fy fan, vad coolt! Nej. Tar du min tyngd där, blomman? Akta kroken också. Snyggt landat där. Åh, vilken jävla kloss! Kolla, kolla det där mönstren. Oj, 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 oj. Oj, oj, oj. Den är så jävla. Tack så mycket! Kung Norrvall! Vad helvete! Hörru! Och den där jäveln där är inte med!
Fy fan vad kul. Nej, det är mätt. Nej, de där var tillbaka i storkroken. Nej, vänta. Då hoppar jag över till er. Ja, men jag vill bara filma och se. Jag har precis landat fisk runt 230 centimeter. Och Strid och Josse och grabbarna ropar där borta att de behöver vara tillbaka i storkroken.